der Knappen aus Hüsner. Fass euch aus, wer viel tritt. Ja, will ich wagen auf Hüsner. Und sei ja Tüller, der Söds nüt. Und ihr seht, will ich ein Stoppner. Und dann am Ehme heim die Jürmott. Milt och gott. Tocke dum, Jöns, jag är. Tocke dumt huvud jag fått. Nog vill jag väl gråta när jag är ensam, ond och dum. Fast lite lär det väl båta. Jag får väl drömla hem nu. Det vi har hört kom alltså från Torsby musikförening, Ge och Hör, biografen Stjärnan i lördags där 150-200 personer hade samlats för att lyssna på musik av varierande slag.